Nu var det söndag igen och nu står jag här på Custom Clubs med min kollega Oliver. Jajamän. Idag har vi fått en tidig julklapp. Eller hur? Definitivt. Ryktet säger att den kommer smyga ner i din bag så småningom. Ja, det är tanken i alla fall. Vad är det vi står med då? Det är ju Cobras nya minidriver. Vad heter den? Den heter så mycket som King Tech Mid, tror jag. Ni hör ju, den är så pass ny som vi inte ens vet vad den heter. Exakt, du har bättre koll än vad jag har. Jag kan säga det är inte riktigt tomtar och troll på gator och torg än för oss som spelar in detta nu. Men det bör det vara för er där hemma just nu. Tittar vi på det vi har så är det ju Cobra som lanserar ett vinnande koncept som många andra märken redan har hakat på, alltså minidriver. Och det är inte mer än rätt att jag står här med just Oliver idag eftersom ni vet ju långdriving-serien som vi gjorde att det går långt när det går långt. Vilket gör att många par 4 där ute på våra svenska banor är ju alldeles för korta. Innan dogleggen. Det ska ju stämma också om det ska Jo, vara så. absolut. Men det här är ju ett alternativ från dig från TIS som du kommer trivas i, tror jag. Så vi ska testa den här lite idag och jämföra med vad du har känt tidigare på tidigare minidrivers och sånt där. Vad kommer den i för loft? Du har gett mig så mycket som 13,5. 13,5. Vilket jag tycker att en minidriver bör vara. Men vi kör igång, slå lite grann. Se vad vi tycker och tänker. Självklart. Varsågod. Slår vi den opeggad eller peggad? Jag hade spelat den från PEG. Ja, då tycker jag vi gör det. Ja, då gör jag det. Bra. Ja, men ska vi vara rent krassa, Oliver? Du spelar ju driver träfem idag. Ja, Anledningen till att jag satt en träfemma i Olivers bag är för att hans spon går ju 300 meter och gör ingen nytta i bagen. lite så. Och det är väl tanken också när jag börjat kika lite på minidriver här, att jag vill ha ett alternativ från TIS. Korrekt. Ja. Så enkelt är det. Ja, men absolut. Fire away. Vi testar. Ventus blå Velocore Plus 7X vi står med i detta nu. Stämmer. Aldrig testat innan heller faktiskt. En liten tossing. En liten tåträff. Men ni ser ju längden på det här. Och den tar vi. Men alltså så här, den här hade ju kanske inte varit spelbar den längden för någon som slår sin driver 250. Nej. Men den som slår sin driver 250 får inte heller en spon att lyfta, så då kommer den här in i spel i alla fall. Ja, och jag måste ändå säga att den är fruktansvärt trevlig att titta på. Jag har ändå smygslagit de andra modellerna från andra tillverkare, men den ligger väldigt fint och jag trivs faktiskt att se lite loft. Ja. Det brukar jag inte göra, men... Nej. Jag gillar ju den här svarta träffytan som är på den. Det ser ut att vara väldigt lite loft. Jag kan jämföra den lite med Callaway i år som jag har stått och slått lite 11,5. Den upplevs mer loftad för att det är en grå träffyta. Precis. Sen om man vill se loft så är det en jättebra grej, men jag kan tycka att 13,5 känns mycket på en sån här klubba. Om man ser allt loft. Här har man gjort det snyggt med svarta linjer med vita linjer i mitten för att ta bort lite det visuella loftet men ändå ha kvar det på lite grann. Sådär. Precis. Och hur kan vi jobba med den lite så här fitting? Jag vet ju ändå, jag har överhört här att det är sponskaft som sitter i. Korrekt. Och det är så här, sponskaft. Tittar vi på typ Tommy Fläta, Tommy Fleetwood. Han har ju samma vikt i sin driver och i minidriverskaftet. Och här är jag lite tvådelad. Vad ska vi ha den som? Jag tycker att en minidriver ska spela som en spon. Det ska vara en klubba som ett alternativ till drivern, inte ta bort drivern. Och normalt sett om vi går ner i skaftlängd så brukar vi gå upp i vikt för att kompensera det. Så jag gillar egentligen helt enkelt att det är sponskaft och det är därför vi står med ett 7X och inte ett 6X här istället. Det gör också det väldigt mycket lättare för dig här. Det finns ju lite mer att välja på i sponskaft än just minidriverskaft. Ja, men exakt. Men jag skulle vilja se 2 till och sen vill jag se någon utan pegg. Absolut. Den är ju klackad, så det visslar om det. Det är okej. Den med en spon har ju suttit i första bästa busket till vänster. Ja, och den är sned, men den är nog inte åt helvete. Nej, den Förlåt flyger för ändå. mitt språk. Ja. Ska också tillägga att det här är kanske inte den fitten på klubbar som vi hade satt i det. Vi kanske hade satt ett annat skaft och sådär. Så vi får ta det lite med en nypa salt här. Men jag vill se, jag har slagit den här lite grann nu. Och jag tycker inte att klubbhuvudet ser så enormt stort ut för att vara minidriver. Det är ändå ganska behagligt att titta på. Speciellt med den här tvådelade tonen uppe till att det är blankt och matt.
Vilket gör att jag tycker den känns ganska komfortabel att stå utan pegg också. Vi får se vad du tycker. Det här är ju någonting som jag inte klarar av med spon. Med spon. Nej, det gör det faktiskt inte. Det är helt korrekt. Jag är faktiskt väldigt dålig på att slå fairwayklubbor från marken. Så det ska bli spännande att se hur det här går. Och som ni ser, det var ju inga problem. Nej, den är ju faktiskt... Det är nog mitt bästa fairwayslag från marken på väldigt länge. Ja, men Carra 270 från off the deck. Det tar vi ju. Den tar vi definitivt. Den ligger fruktansvärt skönt. Alltså. Sen vet jag inte om det har med Cobras adapter och att du har ställt den lite flat. Ja, så kan det vara. Men, så kan det vara. Men den ligger väldigt gott på marken faktiskt. Mycket bra. Det räcker så egentligen. Det jag gillar med att vi slår den från fairway är att den kommer upp lite med spin. Precis. Och reser sig lite. Jag brukar kalla detta för minidrake. Ja. Och drakar, de reser ju sig mot vind, eller hur? Det, och det är ju samma här, att vi vill ha någonting som får lite flykt. Det är ju för Olivers del när han slår spon off the deck till exempel. Träffar han den högt så kommer han ut lågt och ingen spin och bara flyger. Det gör inte den här, för du kommer inte komma åt den här högt och få den här flyer-tendensen av det. Och jag känner också att när jag ser lite loft här i den, att min tendens annars när jag får en lågloftad fairwayklubba är att jag hugger lite, jag blir ganska mycket path till vänster och vill hjälpa den upp. Ja. Här ser jag ändå lite loft och kan våga lita på det. Ja. Och slå min drå som jag är bekväm att slå. Liksom. Exakt, och tittar vi här nu, jag bara benat ihop det lite grann här på de slagen vi har slagit. Nu har vi slagit några off the deck och några från tee. Ballspeed, där har ju du klassiska driversiffror och det är ju för att du är en hard hitter liksom. Tittar vi på det, du är ju inte många meter i sidled, det är vi inte. Nej. Vi launchar den ganska ohyggligt, men spin på 3 och 2, det ger ju kontroll. Definitivt. Då kan vi bygga en drive, ett race som spinner 2200 meter och flyger 320 meter. Det är inga konstigheter. Det finns spelbart om vi har en sån här i bagen. Men 320 från 10 har du inte mycket användning för på många hål. Då kommer den här komma. Den ska också vara i spel 320. Det kanske är där som är... Exakt. Men 258 carry är väl ganska lagom för din del att sätta den här i bagen tycker jag. Definitivt. Sen kanske, om jag hade slagit den så hade jag kanske legat på 235. Typ. Men kort och gott, en jäkligt bra och användbar klubba, eller hur? Definitivt. Och jag tycker att för att vara... Nu har Taylor med gjort detta i några år. Ja. Kalle har gjort det i något år också. PX kom med sin första i början av 2025 här. Det här är ju Cobras första lanserade minidriver och de har gjort det riktigt bra. Oh ja. Sen ser jag också här att det finns 2 vikter. Korrekt. 2 viktportar för att få ner spinnen lite grann. Vi spelar tungvikt bak idag. Så jag tycker att en minidriver bör spelas på det sättet. Sen kanske vi är en person som skapar ganska högt dynamiskt loft. Behöver få ner spinnen. Då kan vi hjälpa till med viktporten helt enkelt. Men den här uppsättningen till dig, Oliver, den är given tycker jag. Den smyger nog ner, tror jag faktiskt. Och vi kommer ju ha denna förfitting. Så att, in och boka med er. Det här är ingen produkt som... den här kommer vara med ett tag. Så skynda er in. Så hjälper jag er mer än gärna. Ska vi säga så då? Det gör vi. Grymt. Toppen. Tack så ses vi nästa söndag. Ha det gött så länge. Ha det gott.